Hej! Jag är nere vid Kungsträdgården och det börjar samlas människor här för en demonstration idag. Och jag ska ta och bevaka den och se vad som händer. Det kommer tydligen vara en marsch runt stan. Senare idag kommer det också vara en demonstration på Sergels torg vid 15-tiden som jag tänkte jag ska titta till. Som är en helt annat arrangemang. Mycket om förnedringsrånen mot våra unga, vad jag förstår. Men jag ska intervjua lite folk, titta vad som händer, så följ med. Ja, vi har med min egen lilla favorit Margit. Vad gör du här idag? Jag vill vara här för att kämpa för vårt land. Och vi ska, Marianne och jag ska sjunga en sång. Och den ska vi göra tillsammans med publiken. Vi ska dela ut lappar. Vi ska be för Sverige. Som Simon Ådahl skrev efter en händelse på Kungsgatan. När en ung kille sa till två stycken som pinkade i en port. Och det, på den grejen så sparkade de ihjäl den här killen. Och då skrev han en sång på bara några minuter som heter Vi ska be för Sverige. Och det är väldigt fin text. Som är verkligen träffande om hur de som sitter i regeringen, hur de sliter åt sig fallskärmar och öppnar och lämnar öppna sår. Och att det finns så mycket fattiga som sover under broar och damer som går och plockar pantburkar. Det är vårt Sverige av idag och han skrev det redan på 90-talet. Och ni kommer att sjunga den sången, förstår jag. Ja, Marianne och jag ska sjunga den sången. Och så ska vi dela ut blad här, för det vi har tryckt upp. Så vi ska dela ut till publiken så vi kan sjunga allihopa. Det ser vi så fram emot. Tack Margit. Jag kommer att spela in hela låten när vi sjunger tillsammans. Så... Den behöver alla i Sverige höra. För den är så gripande. Tack ska du ha. Tack. Ja, här har vi lite budskapen som den här demonstrationen fokuserar på. Och även här. Och ja, det samlas lite folk här och det är också många mediekanaler här. Och det ska tydligen marscheras och hållas tal och vi fick ju en flaggning från Margit att det ska sjungas. Så vi hänger med här och ser vad som händer. Vi samlade här för att vi är inte nöjda hur det ser ut i samhället och hela den här covidiotin och allt annat som pågår. Och vi vet att maktens korridorer så är det väldigt korrupt och att vårt land har bara på 30-40 år så är det många av oss som har sett hur det har blivit förfallet på många olika sätt. Så nu har jag lovat här att Margit och Marianne ska få framföra en sång. Och då ja, och det är delat ut blad. Så ni är välkomna att sjunga med. Hej allihopa och trevligt att ni är här. Nu ska vi kämpa tillsammans och det är roligt att så många ändå har kommit hit. Och vi ska komma ihåg att de som styr vårt land, de vill att vi ska vara ovänner med varandra. Men det ska vi sluta att vara. Vi som kämpar för ett bra Sverige ska hålla ihop oavsett hudfärg eller nationalitet. För då kanske vi kommer mycket längre än om vi ska vara... De vill att vi ska vara ovänner. Och då kan de stifta ännu mera lagar och se till att vi inte får göra saker och ting. Och stänga in oss. Vi ska inte tillåta det. Vi ska kämpa framåt allihopa, eller hur? Ja! Bra! Nu ska vi sjunga. Nu ska
ska vi sjunga en sång tillsammans som Simon Ådahl skrev efter en händelse i början av 1990. Ja, och det var en händelse som hände, jag tror det var på Kungsgatan. Det var en ung kille som sa till två stycken att de inte skulle kissa i portuppgången. Och det slutade med att han blev hjärnsparkad. Och det var på 90-talet. Och då skrev Simon Ådahl den här sången på bara några minuter. Och nu ska vi sjunga den tillsammans, allihopa. Vänta, vänta då. Okay. Som sover under bron, hemlös och ensam med smutsiga skor. Och kvinnan som samlar och burkar och skräp, det är Sverige just idag. Ser inte alla dessa hem, när mor och far är skilda, kommer barnen i kläm. Och andra som lever i övergrepp och hot, det är Sverige just idag. Ser du alla män i maktens korridor som sliter åt sig fallskärmar och lämnar öppna sår? Vad händer med pratet om ett som lever i övergrepp och mot? Det är Sverige just idag. Och han jobbar och har jobbat med att vara ute i landet och tala om det här med covid-19 och hela det här med pandemin som vi kallar en plandemi. Och nu ska Glenn få tala och här får du mellan 5 och 7 minuter. För vi har dåligt med batteritid när vi ska ha flera talare. Hej. Hej Stockholm. Hej Sverige! Det är mycket som har hänt den senaste år. Första gången jag stod här, det var oktober 2020. Och då var det första rally. Jag har lyckats att vara med på alla 7 rally som har varit i Stockholm. Det finns en nästa helgen också. Jag tänkte rapportera lite vad som har hänt sedan ett år. Tyvärr, just nu det finns dåliga nyheter och det finns bra nyheter. Vi startar med en dålig nyhet. Det är att de håller på att vaccinera våra barn. Det finns ingen medicinsk fördel med den här vaccinet. Inte än. Det minskar inte att man blir smittad. Det minskar inte att man smittar andra. Med andra ord, det finns inte en stacka medicinsk orsak att någon i hela världen ska ta någon av dessa vacciner. Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Johnson & Johnson, Sputnik 5 eller Zinovac och andra också. Och nu pratar de om att det har kommit fram medicinskt att allmän immunitet minskar med varje dos. Med varje vecka och varje dos. Så nu måste de ha en booster och snart blir det 2 boosters och sen blir det 3 boosters. Om du går med på den här vaccinering, du skriver upp dig för livet och din immunsystem så småningom kommer att paja och du kommer bli sjuk med kanske inte av någonting som heter covid-19. Jag undrar om faktiskt det finns en virus som de har isolerat. Vi vet att de har använt njurceller av råttor och chimpanzis och har framkallt någonting som heter covid-19, men vi behöver inte, kan man säga, fasta på den där. Faktum är, om du tar det här vaccinet, din immunförsvar går ner för varje vecka och så småningom du kommer att
bli sjuk och dör av någonting annat. Jag ger ingen tidsram längre på hur lång tid det tar, men det är många forskare, många läkare som bekräftar att immunförsvar, T-cells, vita celler, vanliga antikroppar, de minskar för varje vaccin. Och här kommer jag tillbaka till vård och barn. Jag har 4 stycken, jag är väldigt tacksam invandrare från Kanada för 31 år sedan, och extra tacksam att jag har fått 4 barn, och extra tacksam att jag fick läsa till läkare här i Sverige, och jag är tacksam för det. Och nu ser jag det här fantastiskt land som har så mycket kultur och så många fina människor att följa en regering som tar deras order uppifrån, från de här familjer som skapar pengar från ingenting. Tyvärr, man måste gå lite politiskt även som läkare att fatta vad händer nu. Varför är vi in på väg att vaccinera alla barn när det finns ingen chans i princip att det har bara dött ett barn på 1 år och 9 månader av covid-19. Ett barn i Sverige! Så jag frågar, varför ska barnen ta en vaccin som har visat sig att det är 40 gånger mer chans att en barn dör av det här vaccinet än att de får covid-19? Varför ska man vaccinera barn? Och de går runt i hela landet nu och i bussar och sånt och börjar ronda upp barn som är mellan 12 och 15 nu, och om ett par veckor det blir mellan 5 och 12. Och nu är det planen att de ska vaccinera barn på 2 månader. På en vaccin som bara ger sjukdom, som jag sa. Första och andra sak jag sa efter jag tackade att jag kunde prata här är att det finns ingen medicinsk fördel. Inte en enstaka medicinsk orsak att ta den här vaccin. Och det finns en växande lista av problem. Blodklottar, hjärta, myokardit, sterilitet. Varför ska man vaccinera barn? Vi kommer inte veta för 10 eller 12 år om de kan få barn eller inte. Det finns så många 18, 19, 20, 21 åringar som har tagit vaccin frivilligt. Kan vi inte vänta 2 år och se om de gifter sig, kan de få barn eller inte? Varför ska vi vaccinera 8-åringar? Jag förstår inte det här. Och det är dags om ni vill rädda era barn, och jag vill rädda mina 4 barn, att vi ser ingen mer vaccin. Ingen mer vaccin. Och det finns en sak som är ännu mer hemskt, och det är den här vaccinpassport. Om ni förstår vad ni är inför. Vaccinpassport är någonting som kommer att kontrollera dig förbi alla dina misstänkelser. När du accepterar vaccinet och sen accepterar dig en vaccinpassport, de kan kontrollera dina pengar, de kan kontrollera vad du köper, de kan kontrollera allt. Så även om du har gjort en misstag att tagit en dos av en av dina vacciner eller 2 dos, du ska inte gå med på en vaccinpassport, för de kommer att ta bort corona, de kommer att ta bort alltihop, och de kommer att ersätta med digital currency. Och den digital currency är baserad på ingenting, precis samma som kanadensisk dollar och kronor. Men i alla fall, det är en currency, man kan ha kontant. Planen inom den närmaste tiden att ta bort alla valutor i hela världen genom att krascha alltihop och ersätta med digital currency. Och den digital currency kommer bli kopplad till din vaccinationspassport. Acceptera aldrig en vaccinationspassport. Ja. Vaccinet ni har fått, det skyddar inte något. Det skadar och dödar, det döljer dem för er. Sveriges folk ställer sig i kö för att skryta till människa Gud. Ingen av er har någonsin fått svar. Varför är det inte?
Sveriges folk, dags att vakna nu. Det finns ingen coronakris, aldrig inte på. Medicin fanns förut och den har tagits bort för att folk blir friska. Sergels torg här och det matas ner för trappan här. Ska vi se vad som händer här då? Uppskattar till totalt kanske ett par hundra demonstranter. Mer än så är det nog inte. Det kommer ju vara en manifestation här på torget sen klockan 15 om ungefär en timme och 20 minuter. Och vi får se hur mycket samlas då. Men det ska vara en stund här på Sergels torg för att sen fortsätta till Mynttorget, men vi ska se, det ska tydligen vara någon form av tal här också. Sparka bort men när jag läsnar honom. Johan heter jag och jag skippar presentationen helt och hållet för det är helt oväsentligt vem jag är egentligen. Det viktiga är att du är här och då menar jag inte bara på manifestationen utan totalt sett i världen, på jorden, just nu. Ni har valt via high tech. Coolt. Ska ju låta bättre, det är bra. För det kanske låter märkligt och det är inte alla som riktigt vill höja blicken så högt. Men det som sker nu som absolut inte är så roligt är ju bara distraktioner. För folk vill inte att vi ska se och känna vad vi egentligen är kapabla till. Vi ska hela tiden uppehållas på alla möjliga olika sätt.
av coronakracket, av valfusk, av allt möjligt. Systemet är byggt för att vi inte ska förstå vilka vi är och varför vi är här. Jag ska tydligen prata ännu högre, så nu låter jag inte förbannad, men jag ska prata jävligt högt. Men ta det på rätt sätt. Och det är som så att väldigt, väldigt mycket saker, alternativmedicin, astrologi och allt möjligt, nonchaleras. Det misskrediteras för att lyfta fejkade studier och vetenskapskack. Kack är ett annat ord för skit om jag skulle bli censurerad. Så förstår ni vad jag pratar om. Hela alltet går ut på att vi helt enkelt inte ska hitta in i oss själva. Väldigt många håller på att leta utåt. Vi behöver faktiskt komma in i oss själva och få en bättre koppling uppåt. Inte internetkoppling menar jag då. Jag hoppas att ni förstår det. Och det var därför jag också sa att det är viktigt att du är här just nu. Och som sagt var inte bara här på manifestationen. Utan alla som har kommit hit av en anledning. Och polariseringen är tyvärr gjord för att fler ska vakna. Men polariseringen är ju det enda de också vill. De delar oss via religioner. De delar oss via landsgränser. De delar oss via språk. De delar oss på alla möjliga olika sätt. Så en viktig men otroligt svår grej är att, ursäkta uttrycket, de här jävla fåren kanske faktiskt inte bara är jävla får. De kanske har valt en jävligt tråkig roll som inte jag skulle vilja välja. Det är ganska många som känner sig ensamma och blir utsatta. Men ni har förmodligen närmare kopplingar här, när ni förstår vilken koppling, än de som tycker att ni är knäppa. Och det är rätt många som tycker ni är knäppa. Men det är rätt många som, av de som kanske inte är så smarta, som faktiskt gör att vi snart är i majoritet, vi som är smarta. För gör man sina egna val, ja, då får man ta straffet. Det är ganska enkelt, det är ganska logiskt. Tack för mig, vem är nu här? Tala sanningen! Och vi måste förklara vad många läkare redan, fler och fler, de kliver fram och de offrar sina jobb. De blir censurerade på sociala medier. Och det accepterar vi inte. Vi går ut och vi talar till folk som vill lyssna. Och jag vet att många av er som är här runt, ni har tagit vaccinet. Det är inget riktigt vaccin. Det är genterapi. Det är något som går in i era kroppar som inte är bra. Grafenoxid och spikproteiner. Har ni kollat upp vad de sätter och har satt i de sprutor som ni har tagit emot? Har ni sett att flera, antingen ni själva eller andra, har fått biverkningar, har fått problem på grund av vaccin? Men många av er vill inte koppla det till vaccinet. Nej, det är inget vaccin. Men jag säger ordet vaccin, så ni vet vad jag pratar om. Jag vill säga till er att låt inte era barn bli injicerade. För allt vad ni gör, det har inte beprövats, det är inte godkänt. Annat än nödgodkänt, säger man i USA. I Sverige är det villkorat godkänt. Vi behöver kolla vad det sägs från Läkemedelsverket. Men, Livsmedelsverket går hand i hand med Läkemedelsverket. För det gör oss sjuka. Det vi köper i våra affärer, fullt med e-produkter. Och det är en massa annat skit i maten. Flor i tandkrämen. Och det är så mycket annat. Och de ljuger och ljuger för oss. Och ljuger och ljuger. Och ljuger och ljuger. Nu är vi där. Nu är de på våra barn. Och de har redan lyckats manipulera våra 16-åringar. Så att de står på led och ska gå in och ta sina injektioner. Rektorerna tillåter det här. De tillåter att
de här vaccinationsbussarna kommer till skolorna och intar skolans trygga plats. Det är ingen trygg plats längre i skolan för våra barn. De känner sig utpekade, de blir mobbade av lärare som är mobbing och mobbing, men de blir ju indirekt, det är det ju. När en lärare står i klassen och säger, upp med handen den som har tagit vaccinationen, så sitter det en ensam liten flicka där och inte sätter upp handen och alla tittar på henne argt och undrar vad är det för fel på henne. Det här pågår i våra skolor nu. Det är inte okej. Var är alla föräldrar? Var är alla morföräldrar? Var är ni? Bra! Gå in i skolorna och stoppa det här. Det här är fruktansvärt som pågår i skolorna. Jag själv har jag sett det med egna ögon. Hur de står, varför står det vakter vid ingången till skolor? Poliser och vakter, ingång till skolor och till vaccinationscentraler. Vad är det nu som vi ser det skumt? Förut har vi också haft en slags vaccinationer. Men vi har aldrig haft poliser och vakter. Men nu måste man ha vakter och poliser. Och varför kan man ju undra då? De som inte har vaknat ännu, har ni aldrig funderat över varför har man vakter och massa tvång, indirekta tvång för att man ska få i folket de här sprutorna? Det är ingen vaccin. Sluta säga vaccin. Det är injektioner av något obekant ämne som vi inte vet. Och när jag var på skolan med några till så såg vi med egna ögon hur en pojke, först blir han helt vit i ansiktet, sen blir han blå. Oh! Nu var det för mycket backning. Sen blir han, det betyder att det är, vi har sett det här, vi är några här som var med, och sen blev han blå, grå i ansiktet. Och det är nästan så att lärarna, ingen ville ta det på allvar. Sen kommer sjukvårdspersonalen ut och han ligger där en bra stund. Och så får vi höra av andra elever att han fördes bort i ambulans bakvägen från skolan. Och här står det poliser och det står vakter och alltså, de ska väl skydda barnen. Skolan ska vara en trygg. Skolan ska vara en trygg plats för barnen. Det är inte trygg plats längre för barnen. Det här är ett brott att man kommer in, ett vinstföretag som vill ha, de får ju pengar för varje vaccination de sprutar i en människa. Varje barn så får de lön, de får pengar för det här. Och är de riktigt snabba och gör det här inom en viss tid, en viss procent ska vara gjord med vaccin, då får de extra bonus. Så går det till i den här världen. Och det här är sant, det kan ni själva leta upp. Att staten betalar de här vaccinationsbolagen och de tänker bara på sin profit och få sina pengar och vaccinera eller injicera barnen med detta gift. Men det värsta är att barnen mår dåligt i skolan. De blir, och till slut så är det många som ger med sig. De orkar inte stå emot för att alla elever är på dem, lärarna är på dem, skolsköterskorna är på dem. Och då kan jag säga att jag själv har jobbat som skolsköterska, men jag vägrar injicera gift i mina elever, så jag får inte jobba kvar. Och jag hoppas flera skolsköterskor är med. Jaha, nu ska Ingmar Ljungqvist försöka lämna över sitt dokument till poliserna här. En anmälan. Vi ska väl se om det går, om det tas emot. Det verkar inte vara riktigt så att de tar emot den. Men han försöker förklara. Så vi får väl se när han kommer tillbaka om det blev ett mottagande av hans anmälan. Jag lägger den här på bilden så att du ser vad det är för dokument. Vi måste säga nej. Vi går inte med. Vi går inte med på mask. Vi går inte med på lockdown. Vi går inte med på vaccin. Vi går inte med på vaccinpassport eller någonting annat. Vi måste stå på oss. Jag har i princip förlorat mitt jobb för att jag vägrar bära mask. Och det var i februari den 24 det här året. Är det inte bättre att vara levande utan jobb än ha jobb och bli sjuk och dö? Så jag ser alla, hitta den starka inom dig att säga nej. Man behöver inte vara våldsam att säga nej. Absolut ingen spruta eller vaccin passport.
Ja, det var väl i stort sett demonstrationerna, och tydligen har de flyttat på den här andra demonstrationen som jag inte riktigt vet var den hålls. Det här var i alla fall en rapport och lite tal och intervjuer, och jag hoppas att du har haft glädje av det. Och återigen, jag vill naturligtvis tacka er alla som bidrar till kanalen. Nu är det väldigt kallt och vi är väldigt hungriga, så jag avrundar här och tackar för idag. Ha det gott, hej!